Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Lyssna noggrant på berättelsen. Den här texten innehåller många viktiga fraser och ord som hjälper dig att behärska svenska språket och tala flytande. När Emma fyllde 30 kändes det som om livet hade gett henne en kvast. Inte för att städa ett hem, utan för att sopa ihop skärvorna av en krossad framtid. Hennes man hade försvunnit som rök i vinden, och hon blev ensam kvar med 3 små barn och en hög med räkningar. För att överleva skrubbade hon golv och putsade fönster på ett kontor. Hennes händer var nariga, ryggen värkte och lönen var så mager att den knappt räckte till hyran och lite bönor. Men varje kväll, efter att ha lagt barnen, viskade hon för sig själv: det här är inte slutet, inte än. Hennes tillflykt, ett litet kök i en trång lägenhet. Matlagning var inte bara en vardagssyssla, det var hennes fristad. Hon förvandlade rester till festmåltider. Gammalt bröd blev krispiga vitlökskrutonger. Slokande grönsaker blev färgstarka grytor och enkel ris förvandlades till smaksensationer med kryddor. Barnen slickade tallrikarna rena och log brett. Mamma, du borde sälja det här, brukade de säga. Men hur då? Att starta ett företag kändes som att klättra upp för en klippa utan rep. Sedan en helt vanlig tisdag klev ödet in i fikarummet. Kollegan Sara hade glömt sin lunch och sneglade på Emmas burk med doftande kokoskurry. Byter du mot halva min macka? Skämtade hon. Emma log och sköt över maten. Sara tog en tugga och stannade upp. Emma, det här är magi. På fredagen erbjöd Sara sig att betala för Emmas luncher. Bara 2 måltider i veckan, bad hon. Emma tvekade. Skulle hon våga? Den kvällen stirrade hon länge på sina spruckna bunkar och buckliga kastruller. Vad har jag att förlora? Nästa morgon satte Emma försiktigt upp en lapp på kontoret. Hemlagade luncher, $5 styck. Beställ senast måndag. 10 händer räcktes upp. 10 kollegor gav henne pengar. 10 chanser att bevisa sig. Hon lagade mat som om livet hängde på det. För det gjorde det. Vecka 1, 10 luncher. Vecka 2, 20 luncher. Efter 3 månader surrade köket varje kväll av ljudet från hackande, kokande och packande. Barnen blev hennes små kockassistenter och fnissade när de vek dumplings eller strödde örter. Ryktet spred sig som en löpeld. Har du smakat Emmas lasagne? Viskade kollegorna. Smakar som himlen. 6 månader senare sa hon upp sig från städjobbet. Matinkomsten hade fördubblats. Inga fler sena nätter med toalettborsten. Nu spenderade hon gryningen på bondens marknad. Prutade på färska grönsaker och levererade rykande lunchlådor till kontor i närheten. Riktig mat för riktiga människor kallade hon det.
Stressade yrkespersoner, trötta på flottig snaggmat, flockades kring henne. 2 år, det var allt som krävdes. 2 år av brända kastruller, sömnlösa nätter och stunden av tvivel. 2 år av mamma, du är fantastisk, kramar och Excel-ark som bara växte. 2 år och Emma stod i den solige matsalen i sin första restaurang. Emmas Kitchen, med tårar blandade med skratt när dörrarna öppnades. Idag har hennes matimperium 4 livliga restauranger. Hennes barn har egna rum i ett hus hon äger helt och hållet. Årsinkomsten? $200,000, en summa som fortfarande får henne att häpna. Men den verkliga hemligheten var aldrig pengarna. Det var mod, drivkraft, kärlek. Folk frågar hur jag gjorde det, säger Emma med stadig röst och tindrande ögon. Jag började med det jag hade. Ett kök, en dröm och en måltid i taget. Så kom ihåg, din mörkaste stund kan vara den jord där mirakel börjar växa. Det ena du behöver är att plantera det första fröet. Inspirerad av Emmas resa. Till dig som stirrar på en krossad dröm, plocka upp bitarna, bygg något nytt. Och nu ska vi ta ut de viktigaste fraserna och orden. Lyssna noggrant och försök skriva ner dem och upprepa dem. Viktiga fraser att memorera. Det här är inte slutet. Inte än. Vad har jag att förlora? Hemlagade luncher. $5 styck. Beställ senast måndag. Folk frågar hur jag gjorde det. Jag började med det jag hade. Ett kök, en dröm och en måltid i taget. Riktig mat för riktiga människor. Har du smakat Emmas lasagne? Smakar som himlen. Barnen blev hennes små kockassistenter. Plocka upp bitarna. Bygg något nytt. Vanliga verb. Börja. Laga mat. Försvinna. Överleva. Skrubba. Viska. Tveka. Sprida. Leverera. Fråga. Namn och substantiv. Kök. Dröm. Framtid. Barn. Lunch. Måltid. Gryta. Restaurang. Marknad. Kärlek. Adjektiv. Ensam. Trång. Fantastisk. Färgstark. Hemlagad. Stressad. Sliten. Modig.